Det brukar hända att folk säger att jag är en nykterist. Eller att folk påstår att jag har blivit en nykterist. Eller så är det folk som frågar om jag är en nykterist. Grejen är att det är en ganska stor skillnad på en nykterist och en sån som jag. Alla vet att en nykterist är en person som inte dricker alkohol. Jag dricker inte alkohol, inte överhuvudtaget, men jag är ingen nykterist för det. Utan jag är en nykter alkoholist. Då kanske ni undrar vad skillnaden är. Och skillnaden är att en nykterist är en person som bara bestämt sig för att inte dricka, men skulle kunna dricka utan några problem om den så ville. Jag vill inte heller dricka, verkligen inte. Men jag skulle inte kunna dricka utan att få problem. Alltså dricker jag, då blir det allvarliga problem. För en nykterist är att dricka eller inte dricka bara ett simpelt val. För mig är att dricka eller inte att dricka detsamma som liv och död. Jag dör om jag dricker. Det är skillnaden på en nykterist och en nykter alkoholist. Och jag är alltså en nykter alkoholist och inte en nykterist.